blev det lite väl många vändningar där inne i straffområdet. Sirius förmår inte ställa om. Mark täcker upp på den ytan. Så kommer Häcken i nästa våg istället. Friberg släpper vidare. Petar in mot främre stolpen. Paulinho där på returen då. Nyström. Nyström hänger upp och blir bortre. 60:e minuten. 3-0 Häcken. Friberg är det som attackerar in mot straffområdet, släpper elegant i djupled. Och sen är det en fin fotboll i första läget, Rickard Rickardsson, men han hinner inte tillbaka. Och det är kyligt gjort av Peter Nyström här också. Ja, han vet att det är tomt där borta, förivrar sig inte. Jag vill ju inte bara skylla det här 3-0-målet på organisationen.